Freestyle kommer från ett dockhus i Dollyville. Och det här är deras första gång i Melodifestivalen. Vem är vem av er? Jag är Holly. Jag är Molly. Och jag är Polly. Hur gamla är ni? Eftersom vi är dockor så har vi ju ingen egentlig ålder. Men det vi vet är att vi vaknade upp i vårt dockhus för 18 år sedan. Du känns som vår lilla lillesyster. Ja, verkligen. Aha. Åh, berätta om er låt. Vårt bidrag heter Hello Hi. Och det handlar om att man ska kolla upp från sina mobiltelefoner och börja hälsa på varandra. Hello Hi. Och då blir man glad. Melodi nummer 4. Hello Hi. Dolly style. Tack så mycket, Dolly Style! Ja. Rösterna är nu räknade och våra 7 bidrag ska bli 5. 2 bidrag kommer tyvärr att få lämna tävlingen nu. De andra går vidare och har fortfarande chansen att vara med i finalen eller andra chansen. Det första bidraget som går vidare är... Melodi nummer 4, Dolly Style. Det andra bidraget som går vidare är... Melodi nummer 5, det rår vi inte för. Bragmini featuring Victor Krone. Det tredje bidraget
som går vidare är... Melodi nummer 3, one by one. De fyra som är kvar i den här tävlingen ikväll, de är... Elise Ryd och Rickard Söderberg. Dolly Style. Behrang Miri featuring Victor Krone. Och Jessica Andersson. Ett bidrag som går direkt till final. Två bidrag till andra chansen. Och ett bidrag som tyvärr måste lämna oss. Och det första bidraget som går till andra chansen är... Melodi nummer 4, Hello High med Dolly Style. Det andra bidraget som går till andra chansen är...